Vi ska välkomna våra kommande gäster, Christian Lotus och Maria Montazami. Välkomna, kom in bara. Kom in. Vi ska kika på lite bilder när ni dansar i Let's Dance, vilket ni gjort med bravur, måste jag få säga. Vi ser här. Där ligger du och vilar soft du, Maria. Det var jätteskönt att ligga där. Ja, det var det, va? Men det har ju gått vansinnigt bra för er hittills, så ni är kvar och det börjar ju närma sig slutet. Grattis så, hittills. Tack så mycket, det är kul att vara på här. Och det är så roligt, för vi har ju pratat med flera som har varit med i Let's Dance, så alla säger att det handlar om Maria och Christian. Kommer det gå hela vägen? Nej, det gör vi säkert inte. Vi jobbar jättehårt. Men det har ju, alltså, tidningarna älskar att skriva om er. Alltså, det har ju varit så mycket drama. Ni måste nu här klargöra. Har ni bråkat och haft problem och tjafsat? Vi tycker så mycket om varandra och kommer jättebra överens med Maria. Så vi är fina vänner och tänker på dansen. Men vad hände i Los Angeles? Vad hände? Nej, men det var ingenting som hände. Jag åkte hem en dag tidigare. Jag hade jätteont och Christian åkte hem och jag var där en extra dag med mina barn. Det är liksom, pressen gör allting för att det ska låta kul och roligt och intressant. Och är det inte kul och roligt och intressant, då får de liksom lägga till någonting. Och ibland kan det vara ganska hurtful och sårbart. Så ibland måste man tänka sig efter att, är det verkligen värt att skriva någonting som kan såra en annan familj? Men blir ni ledsna? Är det inte bara så här, jaha, där skrev de lite grann igen. Gud, vad de tycker vi är spännande. Ja, jag tar inte åt mig personligen. Nej, inte jag heller. Nej. Jag var superglad att ha en fantastisk dag med hela familjen i Stockholm och Kungsträdgården. Och en av bästa dagarna. Jag har haft hela våren. Men då känns det som att då kan ni ladda ordentligt nu då, inför fredagens program. Men jag måste faktiskt få fråga, om ni skulle ha haft problem i relationen, kan man då, du som är expert, kan man då utföra en riktigt bra dans? Om man inte gillar varandra liksom. Men man kommer ju absolut, förlåt mig, absolut. Men jag och Christian har ju blivit osams liksom som normalt. Typ, varför visar du inte mig det där förut? Maria, jag har ju sagt det här 50 miljoner gånger. Ja, det är nog med arbets... men att vi bråkar på något personligt nivå, det gör man ju absolut inte. Men skulle inte det märkas då i dansen, att det blir lite så? Ja, nej. Men det gör man inte, för vi är ju professionella, eller hur? Alltså, man är så många timmar i danssalen tillsammans. Och såklart, liksom, det är inte alltid uppgång. Utveckling handlar att det sjunker ner och sen går uppåt igen. Så det kommer låga perioder. Varje vecka kommer en låg tak som man känner att man kan ingenting. Och då känner man att liksom. Jag har också gråtit och promenerat ut när vi har filmat. Jag tänkte, det här går inte. Jag kan inte stegen. Nu vill jag ju inte att Tony ska höra det här. Så hoppas att han inte kollar på tv. Hur tuffa är träningspassen då? Hur hårt kör ni? Vi kör jättehårt. Ja, absolut. Vi kämpar och ibland är inte så lätt dans. Folk tror att dansen är lätt, men det är svårt att lära alla små teknikdetaljer. Och man måste kämpa mycket. Det är många, många timmar. På fredag är det tango, va, som gäller? Ja, och det är faktiskt en... säger att jag är jätteduktig. Vad tycker du? Vi älskar tango. Tango är en av min favoritdans. Och det känns att det passar till Maria också. Jag är så nyfiken på... jag vill ju se någonting. Vad kommer vi att få se? Ja, absolut. Tango är ju blandning med mjuka, intensiva rörelser med skarpa, snabba steg. Mm. Så det måste väldigt passionerad dans. Väldigt emotionell och... emotional. Ja, precis. Karaktär. Stark karaktärdans. Yes. Och det är nu så mycket språk här inne i studion, så att ni bara blandar hela tiden. Kan vi inte visa lite? Några steg. Absolut. Ska vi visa då? Det är för mycket. Ska vi visa här eller? Åh, vad svårt utan musik. Nej, förlåt, det borde vi ha tänkt på. Vi tränar ju också utan musik. Oj, vad lång du är. I know, förlåt Christian. Du har klackar på dig. Vi tar en liten... härlig. Oj, just så ska man stark. Hålla. Fast grepp. Karaktär, absolut. Vilka ska vi göra? Ja, kontracheck. Kontracheck? Ja. Oh, ja. Oj. Sånt går till. Vad gick det bra med nacken där? Ja, precis. Ja. Jag har fått whiplash en gång. När vi filmade. Ja. Och det gjorde jag jätteont. Men inte en riktig. För då hade du väl... Nej, men det kom sådana... Ja, det gjorde ont. Ja, liksom. Ja, det tror jag det om det är sådana där skarpa. Absolut.
Wow, svängar. Fantastiskt. Så missa oss inte nu på fredag och nej. Vår fina absolut tango. Det ser ut som en lite tango. mer aggressiv hållning och Jag ställer mig genast mer så här också nu. Det är svårt att se i alla fall. Men jag tycker att det är roligt att få se er så här på riktigt nu när man har sett så mycket av er i tv. Varmt lycka till. Det skulle bli jättebra att dansa. Tror du det? Jag tror inte jag skulle vara så bra. Jag tror det också. Jag får gå lite perfekt kropp för det. Kurs hos Maria. Nej. Hörrni, tack för att ni kom hit. Lycka till. Vi håller tummar och tår. Tack så mycket. Vi är tillbaka imorgon igen i Nyhetsmorgon. Då blir det mera... vad blir det då? Det får vi se. I morgon bitti är vi tillbaka i alla fall. Ja, det är vi. Hej då. Hej. Ingen aning.